Tjena grabbar. Är det bra? Ja, det är bra. Polisen. Lugnt? Ja. Vad heter du? Hur länge har ni stått här? Bra. Du kan ta ner händerna om du inte vill stå så. Det är lugnt. Bra. Ecstasy. Och lite hasch. Trevligt att se dig. Detsamma. Grattis till priset. Jag har sett dig för tusan. Anders, er grupp, vad säger man? Säger man gatulagningsgruppen? Man säger det i huset fortfarande. Det gör man. Men vi heter utredningsgrupp 3 nu. Okej, vad gör man där då? Där jobbar man underrättelsestyrt. Riktat egentligen mot narkotika och vapen. Ja. Det är vad vi gör. Och hur ser problematiken ut med narkotikan i Uppsala då? Jag menar, jag kommer från en liten annan del av landet liksom. Mm. Ser om det skiljer sig någonting då? Det gör det säkert. Sen finns det ju, alltså det är säkert olika skalor på samma problem skulle jag tro. Mm. För vi har nog inget här som inte finns i övriga delar av landet. Men att det är mer strukturerat, kanske större mängder, etc. så att säga. Ja. Det tror jag. Vad heter det? Men som jag förstått också så har ni någon form av, eller någon form, ni har ett utsatt område. Mm. Vi har ett särskilt utsatt område i form av Gottsunda och Vansätra. Ja. Och det har varit ett sånt område nu sedan förra sommaren tror jag det var. Sommar 17. Okay. Och vi har sedan augusti 17 försökt lägga all vår tid där i detta område. Just för att det är där vi har i särklass störst problem i Uppsala. Men Anders, vad heter det? Vad innebär ett särskilt utsatt område för just dig då och din grupp? För just mig så innebär det ett område där vi från och till har social oro, som det så fint heter. Och att det finns procentuellt sett en hög kriminalitet som också har bäring på grov organiserad brottslighet. Just det skulle jag säga enkelt ut. Det är en ganska bra värdemätare att ta en titt på Resecentrum, hur det ser ut där med ungdomar och rörelse, för det brukar motsvara hur det ser ut i city ganska bra. Yeah. Är det bra tryck där så brukar det vara bra tryck in i stan också. Okay. Sen har vi ett gäng gränder in i stan också som har blivit riktiga hotspots. Sådana här dolda gränder, liksom det går att ta sig ut från mer än ett håll. Och det är liksom väldigt mycket växlighet så att under blomkrukor i våra bänkar, alltså sådana här fasta ting som står där, använder man liksom som lagerplats så man slipper gå och bära det själv. Yeah. Så går man bara dit, alternativt bara hänvisar till och med köparen dit. För det är så pass känt var grejerna ligger. Parkar vi och kliver ur. Ja. Se om vi kan gå ut och göra lite skillnad. Hur ser det ut med ensamkommande ungdomar då? När man åkte ner på Resecentrum för lite mer än ett år sedan så var det ensamkommande precis överallt. Och problemet var att de merparten av dem hade trillat dit i heroinmissbruk. Det var det som var riktigt, riktigt stack ut i den här stan. Shit, heroin? I heroin. Och hur gammal var de här individerna då? Ja, alltså vi hade folk inne alltså 15 upp till 17, 18. Och det var ett 40-tal alltså som var riktigt illa däran. Ja, så här ska det ju... Alltså här ska det ju se ut, men det är ju... Ja, exakt. Ja, jag gör ingen nytta här, känner jag. Lite klurigt är det här. Det här är en bra bild, så här ska det se ut. Ja, exakt. Vi vill ju att det ska vara bra. Exakt. Samtidigt så vill vi ändå jobba lite. Ja, men det, precis. Det finns ju ingen gammal dam som kommer med sin rollator och ser här nu och blir rädd. Nej. Nej. Och då har vi lyckats. Ja, exakt. Hon känner att hon kan gå igenom den här passagen utan att med fara för sitt liv. Ja. Mm. Vad har framgångsfaktorn varit då? Framgångsfaktorn var väl att vi tog ett helhetsgrepp kring det här tillsammans med socialtjänsten. Och det vi gjorde rent konkret var att vi såg till att ha socialtjänstens hela batteri på
på plats i polishuset under vissa kvällar då vi också kraftsamlade från polisens sida. Så mycket resurser bara kunde få ihop för att åka ut så att säga och lokalisera de här som var mest nedgångna i sitt missbruk. Uppsala-modellen, är det där det här handlar om eller? Det är precis där det handlar om. Att man då kraftsamlar resurser från olika organisationer och samverkar. Jajamän. Mot ett riktat problem. Polis, socialtjänst mot ett riktat problem. Och i det här fallet var det då heroinet som vi hade bland unga. Mm. Och socialtjänsten har gjort de har egentligen dragit det största lasset i det här och verkligen fått det att funka. Så att all heder till dem. Och arbetet fortsätter, det är inte över. Nej, det är absolut inte över. Vi kör några gånger per år fortfarande, men nu har vi ju inte heroinproblematiken kvar i den utsträckningen. Nej. Men vi har ju fortfarande väldigt många ungdomar som använder narkotika. Ja. Och det blir fokus för kommande insatser. Ja, men exakt. Och det är säkert inte lätt för de ungdomarna heller som är i vårdens händer nu så att säga. Vilket jäkla mörker alltså. Ja. Vill vi ha Citypuls? Ja, vi tar lite Citypuls. Då knatar vi. Kanske blir på väg. Det är inte svårt egentligen att se vilka som umgås med vilka i den här stan. Nej. Det vill jag påstå. Jag har ganska bra koll på det. Jag har varit i gatunäringspolisen i stan i 10 år nu. Mm. Så att, sen kommer det hela tiden nytt folk som man inte känner igen, självklart. Ja, så är det. Som ploppar upp. Men nej, som sagt, man lägger pussel och försöker liksom, på kammaren här försöka knyta ihop vad som går ihop och vad som inte går ihop och vad som är mest framgångsrikt för kvällen. För att liksom plocka bort narkotika från gatan helt enkelt. Tjena grabbar! Är det bra? Lugnt. Tjena. Lugnt. Polisen. Lugnt. Vad heter du? Vad heter du mer? Okej, och du? Har du ID på dig? Hur länge har ni stått här? Hej. Hur länge har ni stått här? Här. Hur länge har ni stått här? Nu? En halv timme. Därifrån. Perfekt. Jag såg inte det. Jättebra. Har du några grejer på dig? Nej. Ingenting? Ingenting. Bra. Jättebra. Du kan ta ner händerna om du inte vill stå så. Det är lugnt. Jag mår bra. Ja, jag mår bra faktiskt. Ingenting som jag säger illa mig på. Nej. Vad heter du då? Nej. Jag heter Andreas. Ja, det är ecstasy och lite hash. Vi såg att du kastade den. Så det är ingen idé att hålla på med det så att säga. Så att, och det kommer bli en polisanmälan. Okej, så det blir bara för det lilla innehavet. Så vi kollar ett kort förhör. Sen kommer jag skriva en innanmälan. Oliver, du fick ju uppdrag här av att kolla blomkrukorna. Och jag är inte från stan. Så jag kände till den här problematiken. Men tydligen, du berättade här någonting innan. Ja, det är att de gömmer mycket droger och sånt i plantorna runt omkring och runt omkring i gränden. Och det kan vara allt från små hål, stora gropar. Jag vet att vi har hittat väldigt mycket stora påsar ibland som de bara liksom gräver ner i en av de här till exempel. Bara dra upp den här, vissa av dem kan man bara slita upp stort. Och så kan de bara gömma här. Ibland så är det... Vad hittar du då? Ja, det kan vara allt från tabletter. Är det här stans hotspot då? Det var som värst, precis när vi började gå ut på stan, då var det verkligen här allting var. Så det var väldigt mycket fokus här. Men sen så efter det så har det, som vi hittade mycket i början, så då har det blivit lite mer utspritt överallt över hela stan egentligen. Men det är liksom, det är fortfarande aktivt om man säger så. Och det gäller ju överallt. Men här var det speciellt innan. Ja. Nu kör vi. Men man skulle väl kunna förebygga det här problemet då, på ett sätt kanske. Istället för att stå här och kolla blommor då varje dag så kanske man kan liksom ta bort dem och kanske göra något annat då. De här, varenda sådana tuva är ju liksom... Ja, men det är... De är lösa allihop. Alltså det är...
brukar vi mötas där. Köra varsin patrull och gå ner på varje. En polis på varje eller? Ja, det är bra. Ta trapphus igen. Men vad är det för värde på gatan? Det är, vad sa du, 3-4 gram totalt hasch, ja, och 5 tabletter ecstasy. Ja, precis. Kan det vara 100 ring per tablett och uppåt? Mm. Och sånt. Mm. Så ha, ja, det är en 1500 som ligger. Ja. Ja. Ja, men då är vi på väg till Gottsunda nu då alltså. Nu är vi på väg till Gottsunda. Ja. Då får vi se vad vi möts av. Jag skulle tro att det är lugnt ute. Även där ikväll. Än så länge i alla fall. Ett tecken på att någonting faktiskt kan vara på gång, det är ju att det står öppet såna här dörrar och grejer till soprum och skit. Ja, för det har de ju en förkärlek till att elda när de är arga. Det står ju bara liksom rätt upp och ner. Efter... Det fyller ju ingen annan funktion än just stå och glo. Nej. Som sagt var. Exakt. Vi jobbar som vanligt, det bara går så länge det är möjligt, och jobbar med munnen, kommunikativt. Är det också det som är framgångsfaktorn till att du inte har fått något ägg på dig? Jag skulle tro att det är så. Ja. Jag skulle tro att det underlättar i alla fall, att man över tid kan finnas där uppe, så ska man, det är egentligen två regler. Prata så länge det går att prata och vara konsekvent.